Idag frågade jag statsminister Stefan Löfven om det här med regeringens bluff när det gäller slopandet av karensavdraget. Och svaret blev att alternativet hade varit noll. Nej, Stefan Löfven, alternativet hade inte varit noll, utan alternativet hade varit att göra precis det som utlovades, nämligen att slopa karensavdraget, det vill säga full sjuklön från dag ett när man är hemma. Eller helt enkelt vara ärliga från början. Det kan inte vara så svårt. Så frågade jag också hur det kunde bli så här. Vem har bestämt att regelverket ska vara på det här sättet? Att man ska få 700 kronor i kompensation före skatt? Och det visste inte statsministern, men han framhöll att regeringen är alltid högst ansvarig. Och igår riktade jag ju de här frågorna till socialminister Ardalan Shekarabi. Och jag förväntar mig att du nu, Ardalan, kryper fram och tar ansvar för den här bluffen. Hur kunde det bli som det blev? Och tänker ni göra någonting åt det? Tänker ni kompensera? Tänker ni på riktigt slopa karensavdraget?